17 lösekohonan 4x upphöjt till 2 är 3. Subtra 4x upphöjt till 2 adara med x är lika med 0. Så ser ni att det finns x överallt, så har vi x som är gemensam faktor, så har vi 4x upphöjt till 2. Subtra med 4x adara med 1 är lika med 0. Ser ni att den här är en kvadrat, den här också en kvadrat, den här första och första, så har vi minus där. Så det här är kvadreringsregel omvänt, så har vi 2x subtraherar med 1 upphöjt till 2 är lika med 0. Titta en gång till om ni vill göra det. Men jag ska göra sen. Jag vill bara visa att ni kan göra på det här sättet. Jag kan göra med lösningsformeln sen. Så har vi x av 1 är lika med 0. Den andra är 2x av 3 med 1 är lika med 0. Där har vi båda led med 1. Så har vi 2x är lika med 1. Så det måste vara x är lika med en halv. X av 2 är det. Okej, okay. Då gör jag med PQ-formel om ni kan inte den här omvänd kvadreringsregeln. Så där med 4x och där med 1 är lika med 0. Så dividerar jag båda led med 4. Så är x upphöjt till 2, så där med x och där med en fjärdedel är lika med 0. Så har jag x är lika med negativ. Negativ 1 dividerar med 2. Och där med subtraherar med. Då har jag 1 genom 2 i kvadrat. Och subtraherar med en fjärdedel. Så har vi en halv plus minus roten ur. Den här blir en fjärdedel minus en fjärdedel nollom. Så har vi bara en halv. Som vi har fått. Där. Om ni ser också att jag har en kvadrat där, så det betyder att jag skulle ha två rötter också. Så den här också är lika med x sub 3.